Ja, vi heter Mikael Johansson och är jägare. Och jag tänkte prata lite om jakt. Och intresset för jakt, det har jag väl alltid haft. Ändå en uppväxt med jakt kan man säga. Min pappa har jagat hela sitt liv. Så det blir som en naturlig grej att man har följt med på jakt. Jakten som jag som kom i kontakt med, det var älgjakten. Och älgjakten börjar alltid första måndagen i september. Och det här var året 75 var det nog, om jag gick i ettan då. Och det var med spänd förväntningar jag skulle få följa med på min första älgjakt. Kvällen innan så att man kunde inte somna, utan man tänkte på allt det som skulle ske den här veckan, när man skulle få vara med och verkligen nu få se älgjakt på nära håll. Och jag låg där i sängen och vred och vände på mig och kunde inte somna, utan det var med förväntan och spänning man låg där. Men till slut så lyckades jag somna och sov någon timme. När pappa kom och skulle väcka mig idag, så höll han inte på att få upp mig. Jag hade tänkt lämna mig hemma då, men till slut så vaknade jag så att jag hängde med. Och just de här tillfällena, ja, från att jag var 7 år och följde med på jakt, de var så positiva för mig att jag själv när jag var 18 år började jaga på egen hand. Men redan som 15-åring så jagade jag med bössa i målsmans sällskap, som man kan få göra om man har gått jägarexamen. Och då var det mest småvilt vi jagade, fågel och hare och så. Men jag tänkte jag kan berätta lite om några av egna episoder man har varit med om på älgjakten. Och även om lite andra små saker runt älgjakten. För den som inte jagar så är det svårt att riktigt förstå den här spänningen och ja, folkfesten runt själva älgjakten. Det är inte bara just det här sitta ute i skogen och vänta på att älgen ska komma som är älgjakt, utan det är så mycket runt omkring. Bara träffa alla i jaktlaget och snacka gamla jaktminnen och höra de äldre berätta om gamla gubbar som var med i jaktlaget och så. Allt det spelar roll för att man ska, ja, känna att nu är det älgjakt. Själva skjutandet i sig, det kommer kanske inte i första hand. Utan det är gemenskapen som är den stora grejen tycker jag under älgjakten. Men man ska ändå inte förringa att det alla vill innerst inne, det är att komma till skott och att få läge på älg, det är det ju. Och första gången jag var med min pappa sköt älg, det var en regnig höstdag. Jag hade parkerat bilen en bit bort och regnet det tilltog och ja, pappa sa du kan gå upp med väskan eller ryggsäcken upp till bilen så att allt blir så blött. Så jag knapade upp dem med ryggsäcken då, hedjan i bilen då, för vi skulle inte stå på det här passet så länge. Och sen då när jag kommer tillbaka till passet då och jakten har börjat, då kom jag på att men nu har vi alla all reservammunition i vad heter i väskan, så det enda skott vi har, det är de här 4 som finns i basan. Och sa till pappa, ja men sa pappa överlägset att en älg, han ska aldrig behöva ha mer än 4 skott. Då är man en dålig ägare. Ja, jag tänkte, det fixar sig. Vi har med 4 skott i bössan och det ska nog räcka. Och medan vi stod där då, huttrar i regnet som tilltar, så börjar jag höra hur en hund närmar sig.
väl lite bättre hörsel. Men till slut så uppfattar ni också de här ljuden. Och jag hör ju hela tiden kom närmare och närmare. Och till slut kom det ut då, efter en skogslinje där de har högt upp en rågång. Till några andra markägare som skiljer av markägaren. Där kommer ut en tjur på en halv sex taggar. Och han kommer som rätt mot oss och så vinklar han. Så vi hade han på 20 meter. Och pappa höjde upp bössan. Och tryckte av. Och han föll ihop direkt, älgen. Och jag då, som inte var så gammal då. Jag var ju verkligen en älg. Nu har pappa skjutit en älg. Jag tog åt mig kommuniken direkt. Kommunikationsradion. Och sa, ja nu har pappa skjutit en tjur här. Och ganska fort till de andra i jaktlaget. Men just som jag säger det, så reser den här tjuren upp och börjar gå vidare. Och pappa skickar iväg då ett till skott. Men han går ändå. Och det är inga dåliga skott han skjuter. Det ser vi sen efter att vi har fått död på älgen. Men just det, att det, ibland får de att kraft och de kan stå rätt upp även om det är bra skott innan de faller ihop. Och han skjuter iväg sina fyra skott och älgen står kvar ut på ett hygge. Och inga skott har vi kvar. Så får vi springa iväg till bilen och hämta nu de här skotten. Och jag tänkte ju för mig själv, jag har fyra skott, det ska aldrig en älg mer behöva, sa ju pappa. Men när jag väl hade kommit tillbaka, då hade älgen, då hade han dött och låg i delen. Och sen då, när vi slaktade älgen så var alla fyra skott en bra träffar. Men den hade inte dött på en gång, utan han hade haft blod i själva hjärtat som hade pulserat ut när han blev skjuten. Så att det tog ett tag innan, ja, själva livet upphörde, eller vad jag ska säga. Jag kan berätta om en gammal jägare som jag har hört i, som var med i vårat jaktlag för, och han hette Olofsson. Och den här mannen, han var ju lite speciell. Det var en riktig jägare. Men alltid efter att någon hade skjutit en älg, eller om han själv hade skjutit en älg, och när han var hjälpte till, så alltid tog han med en varm kopp från, av blodet från älgen, och drack det där varm blodet. Och det går då sådana här historier med Olofsson. Ja, han var inte så rensam och inte snog av sig. Så satt han åt en smörgås och kunde rinna en snororm från näsan hans och komma ner på nacken. Men lika gärna åt han upp nacken med själva snorormen på sig. Och en annan gång då hade den här Olofsson blivit bedd att komma och hjälpa en och ta ut märg. Och när man tar den här, man blir ju blodet efter armarna, men det är ju sånt man tvättar bort sen, och det är ingen fara med det. Olofsson var ju blodig, vet du, han drack ju värmbron där då, ur älgen, och ja, han mådde ju gott då. Och sen då, det senare som när det var älgjakt, och en av passgrannarna till Olofsson hade skjutit en älg. Ja, då skulle ju Olofsson dit och hjälpa den här då, ta ut älgen. Och så ser han, när han kavlar upp armarna, Olofsson, han har ju kvar upp efter hela armarna från den här älgen han har tagit ut för tre dagar sedan. Så att någon vidare hygien hade han ju inte. Men han har varit en stor jägare, och ja, det är så här roliga berättelser man får höra på älgjakten av de äldre gubbarna i laget.